God morgon, Blue. Blue är inte som andra fåglar. Ew. Han har aldrig lärt sig att flyga. Men han kommer snart att upptäcka att han verkligen är helt unik. Blue är den sista hannen av sin art. Har jag en art? Det finns bara en spiksara till i Rio de Janeiro. Brasilien! Vi kom precis lagom till karnevalen. Det är världens största partaj. Jag ska göra dig oemotståndligt snygg. Hon är som en ängel som kommer väldigt nära. Står min hals. De kan behöva lite hjälp. Okej, skyll inte det här på mig. Fast den här låten är faktiskt rätt så fin. Naturally. Kom ut, Lina. Från skaparna av Ice Age. Vänta, vad gör du? Sticker härifrån. Varför då? Den här buren är ju grym. Perfekt, jag är ihop kedjan med den enda fågeln i världen som inte kan flyga. Är det någonting mer jag behöver veta? Ja, jag kan inte flyga. Jag petar in näbben ibland så pinkar jag i fågelbadet. Kommer 2011. Wow. I världens vildaste paradis. Det här är det vackraste jag någonsin har sett. Kan han äntligen samla mod. Fattar du vad du har missat? Ja! Att förverkliga sin dröm. Kom igen, nu dra! Härligt, Blue! Du flyger! Eller nästa. Eller nej. Blue. Wow, vi är sist i vår art! Juvel. Har jag en spindel på ryggen? Det är bara ett blad. Som sagt. Nigel. Jag vet att jag heter någon gullig goja. Varsågod. Rafael. Är jag tur så känner Rafael. För Rafael känner precis alla. Silkesaporna. Louise. Är det säkert att det här inte är farligt? Det är busenkelt. Men om någonting går snett får ni skrika jättehögt. För jag hör inget vidare med den här på mig. Rio. Ta det lugnt bara. Han är proffs på det. Jag ser egentligen ingen vidare heller! Kommer i påsk.